Hej mina bröder och systrar. Jag heter Navid Malik och jag är en kristen predikant. Men jag ska säga att jag inte predikar en religion och inte mot i religion. Men jag bara delar om Guds kärlek. Att Gud av Bibeln är kärleken Gud. I Johannes evangeliet kapitel 3 och vers 16. Så älskade Gud världen att han utgav sin enfödde son för att var och en som tror på honom inte ska gå förlorad utan ha evigt liv. Wow! Förstår du vad Johannes skriver? Helige Ande så till Johannes: Johanna, du måste skriva för hela människor av världen att Gud är kärlek. Och Gud är helig. Men alla andra människor är syndare. En syndare person kan komma inte iframför Gud. Eftersom Gud är helig Gud. För att helig Gud gav hans enfödde son att vem som tror på honom kom till nära Gud iframför Gud och ha en evigt liv. Jesus Kristus är Guds son, men inte i fysiks sätt. Men han är i andligt sätt. Jag ska säga att när Jesus var i världen, han lever idag, men när han var i världen, han sa i Johannes evangeliet kapitel 14 och vers 6: jag är väg och sanning och liv. Ingen kan komma till Fader utan mig. Jag måste läsa det vers. Här skrivet: Jesus sade till honom: jag är vägen, sanningen och livet. Ingen kommer till Fadern utan genom mig. Så det betyder är Gud är enda Gud och det är enda väg det leder oss till himlen. Gud är enda Gud. Det är enda dörr det leder oss till Fadern, till himlen. Om du är förlorad och du vet inte att hur länge du ska leva, och om du vet inte att efter jag ska dö var jag ska komma att vara, himlen eller helvetet. Om du har inte garanti, Jesus sa att jag är garanti, jag är sanning, jag är väg, jag är dörr. Här är en förslag för dig. Bekänna dina synder. Omvänd från synder. Ta emot Jesus Kristus eftersom han dog på korset för dina synder. Och sen han uppståndelse och han lever idag. Han inbjuder dig med öppna hans armarna att kom till mig, jag ska ge vila till dig. Om du vill, om du tar emot Jesus Kristus rätt nu,
Det ska vara jätteviktiga beslut du ska göra idag. Så jag ska säga till dig, om du vill att ta emot Jesus Kristus rätt nu, jag ska be för dig. Himmelska Fader, jag är tacksam att du är kärleken Gud. Du älskar oss för att du gav din enda son Jesus Kristus. Och vi vet att han offrade hans liv för våra synder. Och han lever även idag. Fader, de som tror på dig och ta emot Jesus Kristus rätt nu, ber jag att välsigna dem. Ta emot dem och ger dem garantiet att din synd är förlåten och du har evigt liv. Tack Gud för ditt ord och för dina löften vi har i ditt ord. I Jesus Kristus namn jag ber. Amen. Gud välsignade min broder och syster i Jesus Kristus. Om du tycker om att kontakta mig, du kan kontakta mig genom besöka min hemsida. Det är www.newlifeinstitute.org. Gud välsigna dig. www.newlifeinstitute.org